Det är en stor dag för Gunilla. Erikas musikvideo som hon har jobbat så hårt med är äntligen klar. Och mamma Iris fyller snart 86 år. För att fira har de bjudit hem Margareta. Ska vi ha lite fest här? Det blir väl kul? Ja. Jag har bjudit hem Margareta av två skäl. Först och främst så är det min mammas födelsedag. Och jag tänkte ha lite tårta och sjunga lite för henne och få Margareta att träffa henne. Och sen också att vi har gjort en musikvideo. Erika har sjungit in en musikvideo och den har jag tänkt att visa Margareta. Det ligger en skiva här, jag vet inte om det är den. Jo, kanske det är. Men varför ligger den där, lilla vän? Jag vet inte. Vi får se om det är den här. Här. Det är inte den. Det är inte den, det är den första. Det är den första som är bara klipp i. Sitter den i DVD:n då, Erika? Okej. Okay. Den var i DVD-spelaren förut. Ja. Jag tycker inte om när det är folk som kommer hit, för du vill ju att allting ska vara så perfekt, va? Annars så spelar det ingen roll om det inte är det. Nu ska vi be till Gud att det är rätt skiva här. Eller hur, Erika? Jo, det är rätt. Det är rätt. Yay! Erika! Jag hittade den. And a miracle. Jag ska bara sätta på lite kaffe och ordna lite med blommor. Och mamma ska ju sätta sig vid bordet och så. Det är bara lite sånt jag ska fixa med. Har du nära på födelsedagen, mamma? Är det min födelsedag idag? Ja, och du har fått gula rosor och irisar. Iris är ju din blomma. Ja. Så sätter vi en ros i håret på dig, Erika. En ros i håret när Margareta kommer. Vad gullig du är. Du är så söt, vet du? Och titta vad vacker du är. Margareta! Hej! Oj, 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 vad fin! Ja, du också. Men hej, Erika! Vad du är fin då! Det är med blomma i håret. Margareta, det är mammas födelsedag förstår du, så jag har köpt lite glasstårta. Men det berättade du ju inte. Nej, jag tänkte det skulle bara vara som en liten överraskning. Okej. Ja, vad trevligt. Mamma, här kommer min kompis. Här kommer min kompis. Hon heter Margareta. Jättesöt tjej. Hej. Jag heter Iris. Hej Iris, vad fin du är. Grattis på födelsedagen. Hon säger grattis på födelsedagen, mamma. Är det min födelsedag? Ja. Jag må hon leva. Jag må hon leva. Jag må hon leva ut i 100 år. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva. Ja, visst ska hon leva ut i 100 år. Det är väl roligt att vara kompis med en Hollywoodfru. Jag vill ju vara kompisar med alla Hollywoodfruar. Så nu har vi möjlighet att verkligen vara vänner. En Hollywoodfru, två Hollywoodfruar är vänner. Jag tror att Margareta tyckte bra om mamma. Vi har många gemensamma nämnare, Margareta och jag. Hon har nog hjärtat på rätta stället. Margareta är hemma hos Gunilla där de har firat Iris 86-årsdag. Nu vill Gunilla visa upp Erikas musikvideo. Hon är spänd på att få veta vad sångkunniga Margareta tycker om videon hon arbetat så hårt med. Har du haft en bra födelsedag? Ja, tack. Okej, ska jag gå och lägga mamma då lite här så ska du få se den berömda videon. Jag vill gärna vara vän med Margareta och jag kan ju inte vara vän med henne om hon tycker det är urdåligt. Jag tror inte att hon kommer säga att det är riktigt dåligt, för det är bra. Så jag är inte rädd för att hon kommer säga att det är riktigt dåligt, för det är verkligen inte riktigt dåligt. Och hon är inte någon elak person, hon är inte som andra Hollywoodfruar. Nu ska jag visa min video. Jag är så excited, jag är så glad att Margareta är här, för hon är så fantastisk, underbar människa. Jag tycker om henne väldigt mycket. Jaha, det är hela videon med en gång.
tycker du egentligen att det är helt galet att göra musikvideo med någon som är 9 år? Musikvideon är gudomlig. Den är väldigt, väldigt vacker. Det är väldigt, väldigt vackra bilder. Och det är klippt på ett sätt som är väldigt, ligger i tiden. Det är snabba klipp. Jag har suttit nu alltså minst kanske 30 timmar och klippt. Alltså jag har ju talat om för killen hur han ska klippa, men varje klipp är mitt och det är jag jättestolt över. Finns det en kudde jag kan gömma mig bakom? Åh, vad hemskt. Vad är ditt mål? Som den är nu så är målet att få ut dem på MTV eller någonting. Jag har väldigt goda kontakter där. På MTV? MTV. Om hon sitter och gör en liten video så pratar hon om MTV. Det är ju liksom, det är ju helt galet. Alltså när du säger MTV, då känner jag ju lite grann reality check. Alltså det är ju inte MTV. Och jag tycker ju inte att du ska ens gå det steget. Jag ska inte kontakta killen, jag har känt honom i... Ja, sen när jag först kom till New York, det var i början av 80-talet. Jag kom först till New York 1983 och det var då jag träffade honom. Okay. Och vi har hållit kontakten sporadiskt, inte hela tiden, men ändå så kan jag kalla honom som en god vän. Musikvideon är otroligt bra. Jag har visat den för många människor nu och de tycker den är bra. Men jag är konstnärlig, alltså jag har ett konstnärligt öga som du kanske ser. Hon har ju ingen, liksom hon har ju ingen verklighetsförankring. Och det känns ju så ofattbart på något sätt. Alltså den här låten. Ja. Gillar du inte? Nej. Du gillar inte låten? Nej. Du gillar inte låten? Nej, jag gillar inte låten. Varför? Därför att den är väldigt repetitive. Knäpp. Det är annoying. Mm. För det går om och om igen och det flyttar inte ifrån. När refrängen kommer så är det exakt samma... förstår du vad jag menar? Samma toner i princip. Men finns det något sätt som du kan göra den här låten bättre? Ja, jag kan definitivt tillföra och sen är det upp till... Ni är ju, om jag ska nu kalla dig för hennes manager, om vi nu kallar det sådär. Ja. Ni måste ju... Jag, självklart, kommer ni till mig så jobbar vi på... Och försöka göra det mer intressant. Jag tycker att det är skamligt. Det är en synd vad hon begick. Det blir inga sånglektioner. Inte av Margareta i alla fall. Men om man tar låten och hennes sätt att uppträda och agera. Mm. Och mitt sätt att regissera och klippa, vilket är bäst? I min åsikt så är låten den absolut svagaste länken. Mm. Men... Gunilla tror jag tror att hon älskar uppmärksamheten. Jag tror inte att det har någon betydelse hur hon får den här uppmärksamheten. Hon var ju faktiskt gladare för att jag tyckte att klippningen var bra än för någonting annat. Och det var ju faktiskt hennes grej då. Ska jag säga. Det känns lite grann som att det är en förälder som filmar sitt barn i en massa positiva bildscener och så musiksätter det på något sätt. Allt vad hon sa var så otroligt negativt. Att kritisera Erikas musikvideo tycker jag är oförlåtligt. Kör försiktigt. Det ska jag göra. Okej. Jättefint, tack. Hej då. Two-faced. Hon har två ansikten. Hon vet inte vilken fot hon ska stå på. Ska hon vara snäll, ska hon vara elak, ska hon vara snäll, ska hon vara elak. Men jag tror ju att hon är elak. Och det är elaka som kommer fram nu.